Tänk inte mig nu, bra. Vilken repa jag fick! Jag var inte dålig nu. Du låg bredvid dig hela tiden alltså. Gjorde du det? Vilken jävla grej! Fy fan vad skönt! Fy fan vad häftigt alltså. Vilken jävla grej. Ja. Jävlar vad kul. Jag tror att jag ligger på med samma hela tiden. Ja.